tar vi. Det har varit fest på bussen. Det ligger driver av burkar på golvet, chipsmulor i sängen och snus i taket. Vem städar? Varsågod och tryck. Peter? Det är Magnus. Det är Magnus? Men det finns lite tillägg där. Jaha. Ja, han tvingar oss andra att hjälpa till. Det är där ordningsmannen kommer in. Ja. Den lilla fascisten. Va? Kan man säga. Magnus? Ja, jag tyckte på mig själv. Det är så? Mm. Jag tyckte på Magnus. Det här känner ni igen, va? Kasper är den lilla pedanten också. Ja, det är ofta jag som får städa och försöker måna på de andra också och städa. Jag är väl ungefär som Magnus och lite pedantisk. Ligger det i så här leadsing-grejen i dansbandssvängen? Det är ja, det där är. Okej, sista frågan till Arvingarna och Jerry. Ni sitter hemma och kollar på video när det plötsligt börjar lukta riktigt illa. Vem får skulden? Varsågod och tryck. Tommy? Det var en bra fråga. Det är Jerry. Det är Jerry! Kasper? Han äter mest grönsaker, det är Jerry. Vegetarianen Jerry? Ja, jag känner ju han som får skulden ganska väl. Och det är jag. Det är du! Ja visst! Arvingarna och Jerry tar därmed kvällens första poäng. Så att ni känner varandra väl. Kasper och Tommy är uppväxta mitt i dansbandseliten. Papporna spelade i Flamingokvintetten. Hur var det? Det var alltid roligt, för det var alltid musik och grejer runt omkring. Fräcka klistermärken med flamingo som man kunde sätta överallt. Och sen bildade ni ett eget band i tonåren. Ett hårdrocksband. Ja. Det hette så himla fräckt Icewind. Icewind. Här är ni, Icewind. De två vännerna och Jerry, du är den enda som inte spelar i dansband. Känner du lite utanför ikväll? Absolut inte. Ja, vad skönt. Jag känner mig ganska stolt. Men du, det är ju en hel del turnerande för de här polarna. När hinner du träffa dem? När ses ni? Ja, vi träffades så mycket då innan vi började spela. Det vill säga när vi var små. Mm. Och sen så har vi ju våran traditionella åreresa varje påsk. Då åker skidor, då träffas man intensivt i 10-12 dagar. Då är Kasper, eller då är Tommy med också. Ja. Här är ni i skidbacken. Ja visst. Oj. Oj ja. Men hörni, ni som sagt 130 spelningar per år. Det blir ju en del umgänge i bussen. Hur fördriver man tiden egentligen? Ja, tv-spel, video, skitsnack. Ja. Mycket skitsnack och ännu mer skitsnack. Mycket skitsnack. Ja. Men Peter brukar skoja till det en hel del, har jag förstått, Magnus. Mm-hmm. Vad kan han göra då för att lätta upp stämningen? Ska vi berätta om vår tradition kanske? Ja, det kan vi göra. Ja, vi har en liten tradition nu uppe i Norrland att det finns Peter Havsbad där. Så är det en kväll när vi är där uppe så ska Peter ha en liten show för oss. Och den här människan kommer då in och sätter på bandspelaren. Det är konstigt disco-dunkar musik. Och sen kör han världens jäkla show där. Och sen har han en fin final som jag tycker du ska berätta själv. Nej, jag vet inte. Slager? Ja, finalen går ut på det att han drar ner byxorna alltså. Jaha. Och sen så får man ju se någonting när han vänder på sig, så har han alltså stoppat upp en ölflaska i ändtarmen. Varför då? Va? Det roliga med detta är ju att en gång som detta hände så var det ju... Nu ska ni också bara säga. Nu är det så. Jag vill lätta upp showen en gång. Det regnade mycket. Gör det så. Alltså att, nej men ja, det stämmer ju faktiskt. Nu har ni överdrivit lite här. Men i alla fall den här ölflaskan, det var ju faktiskt lite öl kvar i den. Aha. Och i den bungalowen vi bodde i då, det stod en massa ölflaskor. Och jag ställde den så här, och som vi vaknade på den, då var alla ölflaskor tomma. Hörrni,
Är det så att ni umgås över bandgränserna? Inte nu längre. Frågar aldrig om ni ska komma och dricka öl. Vi bor ganska nära varandra i Göteborgstrakten och vi spelar lite fotboll tillsammans en dag i veckan, så att vi får, vill vi och är förbannade på varandra, får vi lov att sparka lite på varandra. Det är tillåtet det då, va? Ja, okej. Okej, det är dags för nästa tävling. Magnus, det är dags för dig att sätta dig bakom soffan. Och under tiden så vill jag att ni som vanligt ger en stor applåd till Putte Nelson och hans svänggäng! Okej, det är dags för oss som vi brukar göra, skämta med och filma våra kära gäster, lura dem lite grann. Och Barbados Magnus och hans kille Andreas var på den sjungande krogen Golden Hits där man filmade lite nya talanger. Och en av de här talangerna ville få råd utav Barbados stjärnan. Kolla nu, grabbar. Magnus har tänkt sig en trevlig kväll på krogen. Men så kommer en ivrig mimkonstnär. Magnus känner sig lite obekväm. Mimaren vill aldrig sluta. Vad tyckte ni? Vad tyckte du? Skulle jag gjort på något annat sätt? Liksom? Nej, nej, nej. Är det säkert? Men var det för att jag höll på en massa här precis? Var det det? För alltså, jag kan ta kritik. Du får gärna säga precis vad du tycker. Men jag tänkte, du är ju också artist, va? Det är därför jag frågar. Vad svarar Magnus? Han säger att mime är ångestframkallande. Eller han tycker inte om när folk blir för närgångna. Eller Magnus menar att mime inte håller som underhållning. Ja. Vad tror ni han svarar? Jag tror nog på tvåan där, alltså. Tvåan? Vilken var det? Att han inte tycker om när folk blir för närgångna. Ja, liksom... Ska ni köra för det? Ja, det kan man mycket väl säga. Alltså. Vi kan se. Ja, okej. Okay. Ja, vi tittar. Ja, nej, men det är bara en person. Alltså, jag tycker det är jobbigt när det kommer folk in på överhuvudtaget. Ja, visst! Yeah! Det känns det. Fast om du ska vara riktigt ärlig så var det rätt ångestframkallande. Ja, det var det värsta jag varit med om. Han ger sig inte pantomimemannen. Det fortsätter, kolla här. Jag har gjort det ledsen. Nej. Men jag har gjort det lite besvärad. Nej, sluta med mig. Kan inte du bara pröva göra väggen med mig? Alltså... Aldrig i livet, aldrig. Är det för att du inte tyckte att den var bra som du inte vill göra det? Men... Nej, det kommer du aldrig få mig. Alltså, för en del har det, en del har det inte. Och jag tror du har det. Handen är mjuk jag först. Jag kommer inte göra det. Varför då? För jag tror du kommer göra det jättebra. Nej, no. Kommer Magnus göra väggen med mimaren? Nej, aldrig i livet. Magnus vägrar. Eller gör han det, fast bara med en hand? Nej, han gör väggen med båda händerna och stor inlevelse. Man ser ju här att han har ju vänt här nu. Alltså, nu är han ju liksom lite glunstryckande och släta över det här. Ja, svårt det. Han brukar ju vifta med näven. Vad sa du? Han brukar? Han brukar ju vifta med näven. Vifta, alltså. Ja, okej. Okay. Så frågan är om en eller två nävar åker upp. Ja, det är ju... ja, man tycker liksom att han borde göra det. Han kanske gör så, eller om han gör så bara. Ja. Så, vilken han bra... Han gör det nog med båda händerna, tror jag. Ja, det tror han gör. Du tror han gör med båda? Ja, det tror jag. Okej, ska vi köra på det eller? Nej, jag vet inte. Ja, du får bestämma. Vi kör på det. Okej, då tittar vi. Vad gör vi nu då? Du vägrade ju innan. Vad fick du? Ja, alltså, det lustiga med, jag vet inte hur jag får tag på informationen, men pantomimteater är bland det värsta jag vet.
Och sen kommer det in ett kamerateam med lampa rätt i plytet på mig. Hela restaurangen vänder sig om och han ger sig inte den här människan. Han ska verkligen ha mig att göra det här. Jag tänkte, åh gud, jag får, usch, fy, usch, nu kommer det en massa skrattografer och skit igen nu. Jag kör nu så vi får det gjort liksom. Okej. Och så, hej då. Ja, men det är en ny karriär, du var ju grym. Ja, visst var jag. Ja, visst, ja. Eller hur? Va? Ja. Det blir dags för en kort paus. När vi kommer tillbaka ska ni få se hur det ser ut när Kasper blir blåst. Och vem som tar poäng förstås i luringen. Du kan som vanligt vinna en resa till Maldiverna för dig och en vän om du kan svaret på kvällens tittarfråga. Den kommer här. I vilket dansband spelar Kaspers och Tommys pappor? Tror att det är Storkkvartetten? Ring 0718 410 05. Tror att det är Flamingokvintetten? Ja, då ringer 0718 410 06. Vi är alldeles strax tillbaka.